Här har vi Fanatics glasfiberpaddel Pure. Fin paddel, ganska lätt, glasfiberskaft i så att det blir lite flex. Man får lite respons varje gång man sätter paddeln i vattnet. Tredelad, just för att man ska kunna få ner den i bagen enkelt i sin airsuit bag. Så lätt att packa ner, tar ingen plats. Robust spänne så att det inte ska glappa. Och även riktigt bra spänne här uppe. Paddeln går att justera mellan 165 till 220, så det är en väldigt stort spann, passar många olika längder. Glasfiberskaft tillsammans med ett riktigt hållbart ABS-plastblad, lite förstärkt just för att det inte ska vika sig när man paddlar. Så riktigt fin tredelad glasfiberpaddel.